och välkommen tillbaka till Dyrs garage. Och idag kommer det faktiskt att handla just om Dyrs garage. Alltså det garaget som ligger där, som jag har byggt själv. Med hjälp av lite vänner naturligtvis. Bland annat min polare Alex som har hjälpt mig att gjuta plattan. Och sen så har jag byggt ett garage som är isolerat delvis men inte helt. För jag vill inte ha ett värmegarage. Det räcker med att det kan hålla lite grann på värmen när det blir kallt ute. Så det byggde vi för 6 år sedan, kan det stämma? Jag är inte så bra på det där med årsdagen. Det är helt rätt. Det är helt rätt, ja. Ja. Du ser. Så att jag tänkte vi skulle göra idag, det är jättemånga som har frågat om det. Kan du inte visa upp ditt garage? Kan du inte visa upp vad som finns i det? Och då har jag sagt många, jo, det ska jag absolut göra. Men jag har inte gjort det. Så att nu är det dags. Så nu tar vi en rundtur i garaget och ser vad innehåller det här garaget och hur har jag lagt upp det. Men innan vi gör det, där till höger så har vi husbilsgaraget. Och det är ju egentligen ingen garage utan snarare en carport eller vad kallar man det för. Det är tak över husbilen. Men just nu så fungerar det också som lackbox. Och jag har ett lackprojekt kvar i år. Och det är lackering av huven på husbilen. Här ute har jag satt min högtryckstvätt. Innan så hade jag den inbyggd i det här skåpet. Men där har jag fick köpa en ny högtryckstvätt för den gick sönder. Så att nu står den utanför. Här finns ju eluttag överallt på det här garaget. Bara för att jag ska kunna jobba var jag vill. Här till höger, eller vänster, beroende på hur man ser det. Vad blir det? Glöm det. Här har jag mitt blästerskåp. Och jag håller på att renovera det här blästerskåpet. Jag byter glaset och byter plasten och lite annat smått och gott. Och sen måste jag uppgradera min luftanläggning. För kompressorn är längst borta i den riktningen där. Så det är rätt långt avstånd. Och trycket blir inte så högt som den här kräver. Men när jag har fått fixat det. Så ska den här stå in till den väggen. Och den väggen där är mitt mopedgarage. Och det behöver vi egentligen inte titta på. Här står mina tomflaskor. Vill du inte visa röran menar du? Nej, precis. Precis vad jag tänkte. Nej, men här har jag alla mina tomflaskor som jag använder när jag brygger öl. Och så har jag några gamla mopedlik och sånt stående. Så det har vi liksom, det finns ingen anledning. Jag ska ta en sneak peek. Ska du göra det? Ja. Det ser ju inte klokt ut där inne. Får du skämmas ordentligt. Nej, så att här förvarar jag, ja just nu. Det är en ordning och reda här ska jag. Ja, men det är lite skräp här som skulle lägga till släpet. Jaså. Så, nu är ordning. Vad som ursäkter har du också. Ja, ja. Ja, men sen är det ju snöslungar och sånt där som man behöver på vintern. Och sen är det ett par mopedlik. En Yamaha DT som jag förresten ska sälja. Som är nästan komplett med massa bra originaldelar på. Cykel, lite annat smart och gott. Och gräsklippan då. Och sen här bak. Alltså här, farligt var det faktiskt nej, inte. Men det är jag, här. När vi nu ändå är här. Där, den röda killen som står där. Eller tjejen, jag vet inte vad det är för något. Det är en balja i alla fall. Det är min tvättbalja som jag tvättar grejer i. Motordelar och sånt som behöver tvättas innan det ska lackeras. Här inne. Hej Smiland. Ska du vara med igen? Ja, pappa, det här är inte roligt. Nej. Han går till mamma. Jo, här inne ska jag bygga ett litet bås. Så ett av de här facken kommer jag göra om till ett bås där jag kan polera. Därför att just nu så polerar jag där inne och det blir alldeles för smutsigt. Jag orkar inte med det. Så jag vill göra ett bås här som är igenstängt. Så jag kan polera och så får det damma precis hur mycket det vill. Här är belysning och all sån i det här. Det ser man kanske. Jo, det gör man nog. Jo, det gör man. Så att jag har ju belysning. Allting är förberett. För här finns eluttag precis överallt. Så att det är inget som helst problem att sätta ut polermaskinen här ute. Men man får ju naturligtvis täcka. Kolla som hon sitter där uppe. Hej Smulan! Hej Smulan Bulan! Pappa, du är inte klok. Okej. Okay. Nu kommer Nelly också. Ska du också vara med Nelly? Va? Ja, det är inte bara det där kattskrället som ska vara med. Jag ska också vara med. Okej, låt oss gå tillbaka in innan det här blir alldeles för långt. Det är redan för sent då. Ja, på tok för sent ska jag. Jag tänkte precis när du sa att du skulle visa vad du hade i garaget. Ska det bli en så lång film? Ja, men så sa du ju att vi skulle ta en sneak preview där inne på det ja, där. Ja, men så började du ju prata. Ja, men det är ju mig i ett nötskal.
Nej, det här garaget beställde jag från ett företag i Kalmar som levererade färdiga garage. Vad jag inte tänkte på då, alltså det här är mitt första garage som jag har byggt helt från grunden. Och jag tänkte inte så mycket på att jag skulle öppna en YouTube-kanal 5 år senare. Så att jag har byggt för lågt till tak. Jag har vanlig takhöjd här inne nästan, lite under vanlig takhöjd. Och det, jag skulle ju byggt det dubbelt så högt. Men då, och dubbelt så stort? Ja, dubbelt så stort och dubbelt så högt och långt. Det är därför alla de tillbyggnaderna kom till. Ja, det, för, från början var det ju bara detta, men nu har det kommit till byggnader överallt runt omkring. Ja. Nu går det inte mer. Det är ett sätt att långsamt flytta hemifrån. Följ med in! Nu får det bli en relativt kort genomgång eftersom jag redan har pratat alldeles för mycket. Det här har jag satt upp från Skånska Byggvaror. De har sådana här skjutdörrar, eller också det är Elfa. Jag tror faktiskt det är Elfa. Det kommer jag inte ihåg, men det kvittar. Här har jag satt upp skjutdörrar. Och bakom dem så förvarar jag oljor och färg och sånt. Och ja, allt sånt där som jag använder frekvent och som jag måste ha nära till hands. Här står också min svets och här står mina... Alla sådana prylar som man inte vill ha stående framme. Så har jag byggt ett hyllsystem här bakom och så slänger jag in allting där. Fortfarande har jag alldeles för lite plats, tyvärr. Här brukar ju stå en bil eller två. Smarten har ju stått här i 7 evigheter, men den är ju dessbättre klar. Ingen motorlampa lyser, allting är färdigt med den. Så här står ju mina hojar. Suzuki som är under renovering. Kickan. Och den här gula rackan, det är en motorcykel, 125 Peugeot Elustar heter den. Lamborghini gul. Det var inte det vi skulle kolla på. Här, jo, senast, den här kan jag också kolla på. Det här är grodan, den gröna mopeden, kommer ni ihåg, som jag fick på ett par avsnitt sedan. Och den sa jag, den ska jag inte göra någonting med, eller om ni hade några förslag vad jag skulle göra med den. Det bar sig inte bättre än att motorn havererade. Och när motorn havererade så var jag tvungen att plocka isär den. Och när jag då ändå hade isär den, eftersom att motorn sitter under alla kåpor, så fick jag plocka av kåporna. Och så tänkte... du var jättetvungen att börja lackera och allt möjligt också. Ja. Ja. Nej, det var jag faktiskt inte. Det var dumt att jag började med det. För när man väl har börjat så får man, har man sagt A så får man ju säga B. Och C och också. C och D och E och F och G och H och I. Har man sagt A får man säga B, sen får man C. Nej. Att det var D. Ja. Glöm det. Så, men jag har beställt en ny cylinder och det som var kast på den här och det är på väg. Det kom faktiskt idag men jag var inte hemma när leveransen kom. Så att, men det kommer snart. Så att då ska den här monteras igen och ni ska få se hur kåpor jag har redan målat dem. Men du, nu lämnar vi den. Ja, vi lämnar den. Så, här har jag byggt ett bord av Ikea-skåp. Och det är helt vanliga Ikea-skåp som jag har ställt på en sockel och sen har jag lagt dubbla plywoodskivor på toppen bara för att göra det stabilt här uppe. Och det här har jag ju misshandlat och det grövsta. Så lite då och då så slipper jag ner det, målar det en gång och så håller det ungefär 20 minuter så ser det så ut så här igen. Det här är också gamla Ikea-skåp och de här skåpen, nej de är faktiskt nya, men annars så de här skåpen har jag ju plockat uppe från huset. För efter vi hade byggt garaget här så byggde vi huset. Och då, alla de gamla skåpen som satt i huset där uppe tog jag hit ner. Så jag har lite blandat som har gått här. Här har jag min blandare till... jag behöver inte gå in på varenda maskin. Nej tack, det tar hela natten då ju. Den kommer ta en hel dag. Den här filmen ska bli under 10 minuter, det kan jag säga redan nu, kommer inte bli. Det är för sent. Här har jag i alla fall en viktig maskin, nämligen min pelarborrmaskin. Och den använder jag väldigt mycket, den är superbra. Det är tyvärr ingen sån här Grängesberg eller vad de heter. Men den är fullt ut tillräckligt för mina behov. Och den har en stabil bänk att stå på så den står stadigt. Här har jag mina verktyg. Och här har jag min SodaStream, kaffemaskin, mikrovågsugn. Och så har jag alla mina sortimentsaska heter det på svenska. Och där har jag clips och allt sånt där halloj som jag ju, ni vet, jag går ju mycket upp i det där med clips. Och sen har jag ett kylskåp och där är ju alltid en liten kall pilsner och en flaska skumpa och lite Coca-Cola eller Trocadero eller någonting. Så att man går här ute och blir törstig
Så. Det är bara sängen som fattas. Ja, en säng här ute. För här är ju faktiskt också svalt. För det, glömde. Det är lite skåp här där jag har sånt som har med brytning att göra. Och när vi då ändå talar brytning så går vi hit. Här har jag byggt en liten hörna där jag har min dator. För att jag har byggt ett brukprogram. Det är en lång historia. Emellanåt behöver jag datorn. Bland annat för att visa cykling på tvn här bakom. Och då har jag den här. Här finns också mina brukgrejer. Och här under så finns det skrivare, printrar och ja, malt och allt sånt som jag behöver. Så detta är brukhörnan, den lilla brukhörnan. Den stora brukhörnan finns här. Och här faktiskt, ni som har varit med på kanalen tidigare vet ju att jag har ju detta även som lackbox. Just nu så är ju lackboxen nerplockat, men regelverket här sitter ju kvar. Och jag kommer att sätta upp den igen, tror jag. Jag är inte helt säker, för jag har faktiskt några små funderingar. Men jag har fått en fläkt av en följare. Och den har jag fått att fungera. Så den ska byggas in och så ska det sättas in ett utsug härifrån. Eller ett utdrag härifrån så jag får ut sprutdammet på utsidan. Annars kan jag inte måla på vintern. På sommaren är det ju inget problem, men på vintern är det ju problem. De här skåpen är riktigt, riktigt bra. Det är de här, vad är det de heter? Söderberg? Nej, Edström. Edström. Det är Edströmskåp som satt i Opeln när jag köpte Opeln. Alltså den här lådbilen som jag kallar för skåpbilen. Och de här var inte över, men det blev så trångt när de här satt i bilen. Så jag tog ut dem och så har jag monterat in dem här. Och här har jag mina lacksprutor. Och jag har fler lacksprutor här. Och så har jag alla mina lackeringsverktyg. Min gasmask och alla de här prylarna som har med lackering att göra ligger här. Plus de grejerna som jag använder när jag brygger öl. Och brygger öl, det gör jag här. Det är 100 liters ölkärl här. Jag ska inte gå i detalj med det här. Men det är här jag brygger ölen. Ja, det är väl inte mycket mer att säga om det. Vissa av de ölen jag brygger, de jäser jag i det här jässkåpet. Det är ett isolerat skåp med en isolerad dörr. Där jag kan ha 230 liters bryggningar igång samtidigt. Och en 100 liters brytning. Och så stänger jag den här och så har jag en värmeregulator där inne som håller den på den temperaturen som jag vill ha. Vilket är lite svårt nu när det är 28 grader ute. Och varmt som i en bastu. Låt oss gå ut i grovgaraget och bara titta på hur det ser ut där ute. För jag har nämligen byggt till, som vi var ute och tittade på innan, där mopedgaraget som jag kallade för flaskgaraget. Men jag har också byggt till här bakom. Och det är egentligen ingen stor tillbyggnad, men den är rätt så viktig. Här ute finns en särskild tillbyggnad här för kompressorn. Den behöver vi inte titta på. Men här är lite viktigare faktiskt. Detta är mitt grovgarage. Och här har jag såna grejer som jag använder lite då och då. Och reservdelar till K50 och sånt. Det ska ju egentligen inte ligga här. Men nu ligger det här. Här har jag mina, ja, jag har allt sånt där som man inte använder hela tiden men ändå hyfsat ofta. Så detta är reservdelar till mopeder och det är bryggutrustning som jag behöver när jag brygger eller när jag har bryggt. Det är min kegerator som är sån här tappningsfat där jag kan tappa öl. Och sen är det förvaring, reservdelar och allt sånt där halloj som jag behöver då och då. Och då är det naturligtvis alltid så att jag behöver den längst ner. Och så får jag plocka klack, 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 klack. Och så ser det ut som kriget här inne igen. Här har jag en press. Som jag kan pressa ett hjullager och sånt med. Jag har min polermaskin. Och det är den som jag ska flytta dit ut. För att det dammar så fruktansvärt här inne. Och sen har jag en liten sån billig bänkslip. Och den här kommer jag byta ut vid något tillfälle. För den är riktigt dålig. Den har nästan ingen motorkraft. Och jag skulle gärna vilja ha en sån med stålborste på ena sidan. Och slip på andra sidan. Så det var grovgaraget. Nu tänker jag att vi ska gå ut och kolla på tanken till grodan. För nu har ni fått en liten genomgång genom garaget här. Och det finns ju mycket mer att berätta naturligtvis, men det går inte att gå, alltså ska jag berätta om varenda maskin jag har så kommer den här filmen att bli 3 veckor lång.
För det finns ju massa små detaljer som jag skulle vilja visa upp, men kort sett så är det så här, 70 kvadratmeter här, 10 där ute, kanske 15 där ute. Och det är egentligen vad det handlar om. Men det är ju egentligen det här som är själva garaget som är strax under 70 kvadrat skulle jag tro här. Ska vi gå ut och titta på tanken? Och så är det så här nu att jag har fått en massa paket också. De tänker jag öppna nu. Och de av er som tycker att det är jättetråkigt med paketöppning, ni kan stänga av om en liten stund. För nu går vi ut och tittar på det som jag har målat till grodan. Och sen så öppnar vi paketen. Eller? Mm. Kom. Och grejer. Här har vi grodan. Och den var ju sån fruktansvärt grön färg innan. Men jag tänkte att den ska fortsätta vara grön. Så jag har målat den. Tyvärr har jag fått några små genomslag här. Och det är för att jag använde ett nytt spackel. Och det spacklet kunde man tydligen inte måla direkt på utan man var tvungen att lägga grundfärg. Så jag gjorde en sån sista sekunden korrigering av spacklet. Och det slog igenom. Så den här får jag nog lacka om. Tyvärr. Eller så sätter jag bara en svart stafering eller sån tape. Remsa över någon fadränd eller någonting vi får se. Men annars är den här ödlegrön. Så den borde kanske heta ödlan istället för att heta grodan. Om du inte åker med paketöppning så kan du stänga av nu. I så fall, tack för att du tittar med. Har det gått så länge så ses vi snart igen. Men om du åker med paketöppning så kommer det nu. Det här paketet har jag fått av min kompis Rune i Danmark. Och jag vet faktiskt inte vad det är i det. Fast jag har en gissning om vad det eventuellt kan vara. Han är så god Rune. Han skickar grejer till mig som han vet att jag behöver. Yes. Det här är den här Hightech-oljan. Som är typ som 556. Men den luktar gott. Och den är mer klibbig så den sitter. Det här är grymt bra. Jag har försökt hitta den i Sverige. Så jag bad Rune om han kunde hjälpa mig att hitta den någonstans. Jag kunde köpa den i Danmark. För den är superbra alltså. Ja, ah, den blir jag glad för. Och vad står det här? Deplock Oil Excess. Det vet jag inte vad det är för något. Det är också rostlösare. Okej. Okay. Han är ju för god Rune. Och så en till sån där. Tusen tack Rune, jättesnäll av dig. För jag vet att det ligger omtanke bakom det här. Tusen tack, jag är jätteglad för dem. Och jag har verkligen saknat det för de var slut då. Ah, gott då. Nå, ska vi se vad det mer är här. Det här kommer från Nordiska Skyltfabriken AB. Linda Bergdahl, men det stämmer inte. Oh. Jag kommer inte ihåg vad namnet var på han som skickade det här nu. Jag klistrar in det här. För att jag har den. I paketet. Vad sa du? I paketet kanske. Det kan stå något i paketet. Jag ställer upp det här så vi ser vad det är för något. Det är efter den här solskensvideon eller solfilmsvideon. Så var det någon som kontaktade mig att de hade medel. Och jag kommer inte ihåg namnet men som sagt jag skriver in det här. Jag är ledsen att inte komma ihåg det. Och det är någonting som de använder för att ta bort klister och sånt som jag ju snackade om. Här finns en som heter... Löser universellt klister, asfalt och kära, klotter, silikonfett, olja och koda. Och sen en som var något. Och han har skickat mig, den här snälla mannen har skickat mig en beskrivning på vad de här olika grejerna är för någonting. Och den här adhesive remover, det är också klisterborttagare. Tusen tack för de här grejerna, jag ska naturligtvis prova dem. Och ja, se vad det går för. För det var ju lite problematiskt. Jag fick ju rätt många tips för använd värme och gör så här och så här. Men just när det gäller klister som sitter fast så är det rätt bra att ha ett medel som rent faktiskt kan ta det. Sen har jag fått ett paket från Sven Eriksson i Mölndal. Och han vet, och han är en gammal trogen följare han också. Han har nog följt mig i princip sedan dag ett alltså. Han skriver också alltid i kommentarsfältet. Då ska vi se vad den har skickat. Ah, Lantasons. Lantasons, det nällde jag ju på i en video att min var för dålig. Oj, sorry. Den kissar mig. Vi håller väl kontakten. Hej Karsten!
så håller den in kontakt. Ja, så gulligt. Hej Karsten, fortsätt med dina roliga, lärorika videos. Här kommer avdragaren, jag lovade dig. För, och det, han lovade att skicka en sån till mig, men det hade jag naturligtvis glömt. Katten på kortet är min katt Sussi som är 15 år gammal. Oj. Oj. Svempa från Mölndal. Tusen tack Sven, jättetacka. För jag behöver verkligen, så den här är ju mycket bättre än den jag har här. Den är ju ganska övertygad om här. Tusen tack Sven. Det är det den grejen du höll på med på sjön? Ja, lampa som den där jag fick ju, det var ju ett elände. Vad är detta? Det var ingenting. Det sista paketet är från en kille som heter Henke. Och det vet jag vad det innehåller, i alla fall till en viss del. För att han var på Ullared och så skrev han till mig om jag behövde en viss grej från Ullared. Och det behövde jag inte, men jag behövde en annan grej från Ullared. Och så frågade han om han fick skicka det till mig. Och det fick han ju väldigt gärna göra. Och det är de här. Supertalk-duk. Den här, jag har köpt Meguiars Supertalk-duk. Jag tror den kostar 500 spänn. Och den här är bättre, tycker jag. Men jag kan ingenting om det, jag är inget proffs. Men den här är riktigt, riktigt bra. Så jag bad honom om han kunde köpa en sån här till mig. Och vad kostar denna då? Det vet jag faktiskt inte, men jag tror det är 79 spänn eller något sånt. Eller 100 spänn eller något sånt. Jag kommer inte ihåg. Det är stor skillnad. Det är väldigt stor skillnad. Och godhjärtat som den här Henke är, så skickar han mig faktiskt 3 stycken. Och så sa han det att istället för att skicka pengar till mig, så kan du sätta in pengar på barncancerfonden istället. Så det tänker jag göra. Så att, tusen tack Henke, det var jättesnällt av dig. Och du, ännu bättre, du sparade mig från resa till Ullared. Det är så himla skönt att slippa. Vill du inte till Ullared? Jo, jag vill jättegärna till Ullared. Det tänkte jag väl. Jajamän, precis. Det finns, jag sågar hela av med benet med en rostig kniv och åka till Ullared. Alltså. Nej, det är rätt roligt. Då. Sen skickar han med en sån här också. Screw remover. Det är en sån där som är spetsig som man vrider åt andra hållet som man kan skruva ner i en skruv. Det har jag aldrig testat. Men det kan vara intressant att prova. Så den får jag prova vid något tillfälle. Visa upp den. Så ser den ut. Ja, en spetsig chauffräsa. Okay. Jag har några sådana här fast större som är till bultar. Tusen tack för detta Henke. Jättesnällt av dig att tänka på mig. Omtänksamt av dig. Och jag kommer att skänka en slant till barncancerfonden. Han som skickade detta kom jag på nu när jag stod och läste om de här. Fredrik heter han ju. Fredrik Anders, Nils Andersson. Fredrik Andersson heter han. Så att tusen tack för allt detta. Fredrik, Rune, Sven och Henke. Jag är helt förvånad själv. Hur kom jag på det? Ja, det är fantastiskt. Tusen tack, det var jätteroligt. Då. Så det var allt för denna gången. Tack för att ni tittat med. Hoppas ni har haft någonting utav det. Nu vet ni hur det ser ut i mitt garage. Och nu vet ni vilka nya produkter som jag har fått in i garaget.